kvalitet. Välkomna till oss, det är på Discovery som du ser samtliga allsvenska matcher. Norlin, Sebastian Olsson i stolpen för Blåvitt. Det är Sebastian Olsson som är Blåvitts bästa målskytt den här säsongen så här långt. Ja, det är riktigt bra spelat av Norlin också, som lägger tillbaka bollen. Smart ser det, och sen är det inget dåligt avslut. Trycker i den här matchen, form av att man inte har kastat in saker. Salomonsson slår in den här bollen, och här är Kalenius! Och Widell Zetterström sträcker ut. Eriksson hittar in. Mucholli spelar. Salomonsson! Liktar ju Oskar Wendts chans som han fick mot Norrköping. Bergs boll är bra ut till Dahl. Schüller. Och här kommer Milles gång, och så är det 1-0 till Djurgården! Och så är det 1-0 till Djurgården! Efter de tre superchanserna för Göteborg så leder bortalaget. Jättemycket yta sen för Piotr Johansson. Och så sätter Asoro fart då mot Sebastian Eriksson, kommer runt honom med Radetinac, slår Salomonsson i nickduellen. Och där kunde vi haft 2-0 för Djurgården. Här är Kåhed. Jättefin räddning. Vänder bort Findell. Radetinac tar hemjobbet. Nu kommer han och jagar Kåhed. Norlin först. Santos i andra läget! Salomonsson. Mucholli. Eriksson lyfter. Här är Norlin! Och en ny räddning, och Norlin gånger två! Han tar den igen. Det är osannolikt vilken match Jakob Widell Zetterström gör. Mycket Djurgårdsbollinnehav. Många passningar tills de till slut går till attack. Inget dåligt avslut av Radetinac. Dahlberg sträcker ut och klarar. Savovic. Bikheimsen får loss bollen till Berg. Berg skjuter utifrån! Dahlberg styrer till hörnet. Berg! Berg! Oh. Ganska mycket folk på bortre stolpen. Man skulle kanske bara lyfta. Sådär. Här kommer en lyftning just mot Berg den här gången. Och här från Mucholli! Och nu sitter den! Nu sitter den! 1-1! Bikheim. Asoro. Får chansen till Radetinac! Och nu klarar Dahlberg! Han nickade rakt in i planen där, men det var där det fanns blåvita spelare. Och så sticker Berg, som är på rätt sida! Ingen offside! Marcus Berg för 2-1! Det blev en mycket tung förlust här mot Göteborg. Ja, vi får inte tjabbla bort om vi leder 1-0 på Gamla Ullevi. Då ska vi ro hem det. Ja, spela på ett sätt som vi ska älska den situationen. Idag gjorde vi inte. Hur kommer det sig då? Vi slutade spela mer i andra halvlek. Matchen blev på deras premisser, deras villkor. Så som de vill ha det, bara att liksom sätta ner bollar mot vår linje och sen liksom kämpa om andra bollar etc. Då man håller bollen på marken och försöker diktera spelet därifrån som vi gjorde i första halvlek, då fick de springa och då hade vi matchen under kontroll. Men en jobbig start för er också idag. IFK Göteborg inledde bra. Ja, så var det. Men sen ettade vi oss in i matchen, ledde 1-0, ledde efter första halvlek, så vi rider ju ut den stormen, så då ska man liksom, sen ska man ha matchen om man gör det.
Du har haft lite skadekänningar och tvingades du utgå idag eller? Ja, vad ska man säga? Det var väl på något sätt lite på förhand avgjort att det var bättre att det här hålla det liksom under kontroll så att jag spelar en timme idag och det såg ju bra ut tills dess. Hur tungt är det nu efteråt? Såklart jättetungt, vi måste bara... Det finns inget annat än att omgruppera och gå för 3 poäng nästa helg. Nej, givetvis. Tungt att förlora. Vi leder i halvtid och en bit in i andra halvlek. Sen gör vi väl ingen bländande fotbollsmatch. Och tyvärr så släpper vi in 2 mål i slutet. Och då förlorar vi matchen. Nej, andra halvlek är absolut inte tillräckligt bra. Vi får till för lite eget spel. Blåby står och lyfter sina långa bollar och de är bra på att få fast dem och skapa tryck på det sättet. Så vi borde ha gjort det betydligt bättre än halvlek. Hur kommer det så då att ni inte kommer upp i önskad nivå? Ja, svårt att dra någon jättebra analys här snabbt efter. Men det handlar väl om de här små grejerna liksom, att våga vilja ha bollen och visa sig och liksom ta tag i matchen och inte bara låta den rinna vidare. Vi kände att vi hade lite sämre period så det är i mitten av andra halvlek så det är väl en tyvärr dyr läxa att lära sig någonting. Tack. Ja, Jakob, känslan nu efter matchen? Ja, botten. Vi leder matchen länge. Man åker hem med 0 poäng. Så det är oerhört, oerhört tungt. Du gjorde många kvalificerade räddningar idag. Hur var det där ute? Ja, det kändes väl bra. Samtidigt så... man hade... Det hade kanske varit bättre om man inte hade behövt det egentligen. För att då kanske det pekar på att vi inte riktigt är där som lag. Det var lite det som i slut visar sig. De gör 2 mål och kommer härifrån med 3 poäng. Så även om vi leder i halvtid så tycker jag väl att vi genom matchen kan göra det mycket bättre som lag. Mörkt. Speciellt nu när man tappar en ledning, men om man ska vara ärlig så är inte prestationen tillräckligt bra ändå. Så man får som man förtjänar, tyvärr. Hur jobbiga var IFK Göteborg idag som var desperat efter seger? Nej, det är klart. Vi är i en position där det måste vara desperat och det är klart att de spelar för sin ska man kalla det, tillställelse i allsvenskan, men det är klart. De kämpar och fightas, gör det svårt, det är tufft, men vi ska kunna göra bättre ändå. Då välkomnar vi till presskonferens efter IFK Göteborg, Djurgårdens IF, och vi börjar med gästande tränare Thomas. Dina tankar om matchen? Får börja med att gratulera Göteborg till 3 poäng. Kan ha varit välförtjänt till slut. Vi har ett problem med matchinledningen. Vi vet att Blåvitt brukar komma ut väldigt hårt på hemmaplan och vi var förberedda på det, men lyckas ändå fastna lite för ofta i deras press, inte komma förbi och etablera spel på offensiv planhalva. Men klarar ut det och sen spelar vi ganska bra fotboll i perioder i första halvlek, tycker jag. Gör ett väldigt fint mål. Har däremot problem med omställningsspelet. Vi är bort bollen ett par gånger i dumma lägen och då är de snabba och skapar lite för mycket målchanser för att man ska vara helt nöjd. I andra halvlek tycker jag vi har ganska bra kontroll första delen av andra halvlek. Det är mest Göteborg från de här fasta situationerna några gånger som de är tunga på. Men jag tycker spelmästaren ganska bra kontroll fram till 65 minuter något sånt. Men sen tappar vi det. Göteborg gör det bra. De får tryck på oss och matar in bollar i boxen och skapar fler och fler hörner. Så att just där då känns det som att vi är under ordentligt tryck. Och
är på väg att göra lite förändringar precis när målet kommer. Och sen, ja, sen är det tillfälligheter som avgör matchen på slutet, att det blir en omställning som rinner igenom. Så att, nej, inte bra att tappa en ledning, och speciellt inte när det såg ut som det gjorde halvvägs in i andra halvväg. Då tycker jag vi hade för bra kontroll för att släppa iväg matchen. Men släpper man till så pass mycket målchanser så är det ju risk att det ramlar in en boll eller till och med två till slut. Tack för det. Jens, dina tankar? Ja, men alltså, in i många av de ting som man säger. Jag tycker vi börjar matchen väldigt bra. Har de chanser vi måste ha för att göra mål. Också plötsligt gör Djurgården, de har också ett par målchanser. Men ellers, jag tycker vi har okej kontroll. Så får vi göra med ett bra mål. Och sen därefter måste vi bara fortsätta att jaga. För jag tycker det var så mycket bra detaljer i det vi gjorde, och också få lite, ta det lite lugnt i pausen också och komma ut och bevara tråden, så gör vi en liten justering, för vi hade lite problem med att få stänga av på kanterna på rummet ytterna på sidan på slutet av första halvlek, för de gick lite högt och brett med deras ytterforwards som gjorde vår backs inte kunde skapa pusha så högt och så tidigt. Och därför gjorde vi en korrigering till 4-4-2 i pausen. Det fungerade väldigt bra. Fick Mackan in också till att komma, så vi fick lite mer boxanfallare och vi kom till många inlägg. Jag tycker det var bättre för vårt försvarsspel. Kom inte under tryck så mycket. Och därefter fick vi mer och mer momentum som kampen blev, som vi kom senare in i matchen. Och gör ett byt igen med Selmani som kommer in med en bra energi och gör att vi kan lägga lite mer tryck på slutet. Man måste fortfarande vara ganska duktig i vårt försvarsspel, för de spelar med så mycket kvalitet och har bra omställningsspel och bra, ja, mycket bra bollomgång, så de gjorde jobbigt för oss. Pontus Modocco gör en väldigt fin rättning. Och sen måste jag också säga att deras målvakt där var helt magisk. Någon omrättning som han gjorde var helt otroligt. Men vi körde på, och på slutet tyckte jag också att vi spelade den sista fasen ganska, ganska klokt. De sista minuterna, hvor man ibland kan komma under stort tryck om man inte gör bra beslutningar på bollen också. Så det, en mycket viktig seger mot väldigt, väldigt bra lag som vi måste leverera en topp prestation för att få alla tre poäng mål. Tack för det. Öppnar vi upp för frågor. Jens, vad säger du om ditt 4-4-2 som du ändrade där, det du fick ut av det? Är det något du vill fortsätta med, tror du? Ja, det var matchavhängigt. Det var, det var en taktisk justering som gjorde att vi kunde komma mer, lägga mer tryck på deras ytterbacks lidt tidligere, og det var lidt problemer i første halvlek, at de bare spillede ud på siden, når vi havde vores tre fremste spillere centralt, vores offensive midtfeltspillere også op på deres 2-6, så det var langt fra vores ytterbacks, så det var bare en taktisk justering, men ja, det fungerede bra i dag mod det som Djurgården forsøgte at gjøre mod os. Så nu vet vi också att det kan vara ett, kan man säga, ett grepp att göra taktiskt. Och det är viktigt att kunna vara lite taktiskt flexibel ibland i moderna fotboll. Och nu fungerar det bra idag, så får vi se om vi får grova det igen på senare tidspunkt. Men det är inte så att nu spelar vi 4-4-2 bara, för det fungerar bra på grund av kampen eller matchen idag. Och det är de grejer som Djurgården gjorde mot oss, så måste man ibland ha lite kunna göra lite korrigering också. Jens, hur mådde du först och främst när ni brände alla de här stora chanserna första delen av matchen, och hur mådde du sen när Marcus, vad kände du när Marcus Berg fick in 2-1 sen? Ja, jag stod sån lite ett kort, ett litet ögonblick och förberedde mig på att nu vill jag få frågan om hur kände du matchen om vi hade förlorat 0-1. Sen hade det varit den sämsta och kanske också bästa 0-1 match på samma tid. För vi gjorde
nästan allt rätt. Eller vis så gör Mackan det som han har gjort de sista 20 åren. Avgör fotbollsmatcher och det kan han fortfarande. Där han slår fri på mitten av planen så kunde vi bara ta det långt upp på sidan och vänta på att bollen ville röra med nätet bakom målvakten, för vi vet att han kommer att göra mål där. Så fantastisk för honom också. Det var en tuff period för oss som lag, men också många spekulationer omkring Mackan och den karaktär som han har visat i hela perioden har varit odelig för oss och för gruppen. Det är så mycket rörande för oss alla att det är han som får lov att skåra det avgörande mål. Men jag vill också rosa hela laget för att kunna ge oss möjligheten för att kunna avgöra matchen. Sebastian Olsson satt här och handlar ut med kikorna och sådär. Vad känner man för sån kille som får en sån skada igen? Ja, det vet jag inte. Jag är inte läkare, så jag vet inte. Jag har inte tittat på honom, så jag vet inte 100% vad som har hänt. Han var lite smärt här. Nu får vi se hur det ser ut. Kan jag inte bedöma nu. Men det är tragiskt att skulle växla så tidigt i matchen och ta en bra spelare ut som just har kommit tillbaka från en skada. Nu får vi se hur det ser ut. Förhoppningsvis är det inte så allvarligt. Thomas, du har ju en jäkla massa spelare att välja mellan, en stor bänk, många profilerade namn. Är det bara en fördel just nu att ha så många bra fotbollsspelare, så att det kan bli problem att ha så många? Ja, många bra spelare är aldrig problem. Däremot det är önskvärt att så många bra som spelare i bra form på planen som möjligt. Alla blir med och bidrar i träning, så att vi är glada för alla spelare vi har i truppen. Hur tycker du att Djurgården, man är inte riktigt van vid Djurgården att mosarna lagen ibland, att de har mer energi i Djurgården, det går att ta dem ofta. Vad är det som gör att det ser ut så? Det kanske det gjorde. Matchinledningen framförallt och en period i andra halvlek. Och på lite med spel, jag tycker vi hade bra energi i perioder också. Så att, det tror jag är lite hur man spelar. Göteborg spelar väldigt mycket långt och jobbade andra bollar i perioder. Och liksom fick små marginaler med sig där man får lite momentum. Jag är inte nöjd med resultatet och en del delar av matchen, men jag är nöjd med hur våra spelare uppträdde där ute. Jag kände inte att någon saknade energi. Daniel? Två skiften i backlinjen efter matchen, man kanske väntat sig ett bara. Vad var det som gjorde att Hausner gick in istället för Bångsbo? Ja, för jag tycker att vi måste vara lite mer tuffa i vårt försvarsspel, lite mer solid i vårt duellspel. Det saknade jag lite sista veckan och det har kostat att vara ganska nära på också och kosta mål och poäng i de matcher vi också har fått poäng. Och nu har vi fått Emil tillbaka, så Hausner inte bara ska vara ytterback, men kan tävla på sin rätta position, och det har han gjort väldigt bra. Det var inte hans prestation på vänsterbacken i Norrköping som kvalificerade han till matchen idag. Men det har vi pratat om, han är inte vänsterback. Det var en nödlösning som vi måste göra väldigt snabbt. Men nu har vi fått se den svenska Marcelo tillbaka i toppform, Sebastian Eriksson. Så nu behöver Hausner inte spela där. Nej, jag tycker att Hausner gjorde en fantastisk match och visste varför det var han vi spelade med idag. Det är också en av grunden till att han har behändat till klubben. Han har inte haft så mycket momentum sedan han kom till IFK Göteborg. Förhoppningsvis kan matchen idag vara ett bra steg i rättning för honom och också för oss som lag, för att lägga på vårt försvarsspel. Vi blir inga tuffare. Ta sista här. Jens, IPT var jag
väldigt svårt att göra mål i år och även idag. Ja. Sen, jag har inte hört så mycket om. Tror att det kommer att vara lättare mentalt att göra mål framöver under avslutningen? Ja, jag vet inte om det är en mental grej, men inte, alltså, om vi inte gör på via sak och kvalitet. Först och främst i förhållande till att komma till chanser, skapa chanser. Om du inte kommer till chanser så kan du vara också mentalt stark, så kommer du inte göra mål. Vi har jobbat mycket med vårt tempo, vårt spel, vår intensitet och vår press som också ger oss många målchanser. Och våra relationer som är ganska nya för många. Vi har växlat mycket på laget i den tidigare i klubben. Och det kommer över tid, om man jobbar bra som pojkarna har gjort varje eneste dag och försökt att stänga av för all de känslor och kritik och oro som är i stan omkring och bekymringar omkring hur kommer det gå och bara fokusera på att bli bättre. Sen kommer det över tid när man gör det bra och ger resultater. Inte så att nu kör det bara, vi vinner varje gång från nu år. Det kommer nog inte till höjd, det hoppar vi. Men det kommer bli förlust igen förra sidan. Och så måste man bara fighta tillbaka. Men det första främst handlar det om att hitta bättre positioner på planen. Tro på att man vet var man ska springa hen. Var man ska vara på rätt tidspunkt. Och så leverera den kvalitet som man måste göra. Vi har ju jobbat, som sagt, vi har jobbat mycket med inte bara vårt försvarsspel, men också för tempo, timing och vilja också i vårt anfallsspel. Men vill göra mer, alltså mer vilja till att göra mål. Att man springer den sista meter eller två in för att tro på att bollen kommer. Att man sätter sig igen fysiskt, att man också när man är i situationen, att man är toppfokuserad och alltså bestämmer sig för att man vill göra mål, inte bara komma in för att avsluta, att man vågar att göra mål också. Låt det vara slutorden, tack så mycket.